Hej, det här är en podd av Alexandra. Nu ska jag berätta om hur det var för judar under andra världskriget. Under 30-talet så började det bli extra svårt för judar på grund av att Adolf Hitler hade kommit till makten. Judarna i Tyskland utsattes för en snabb växande diskriminering och brutala förföljelser. Mot slutet av 30-talet utsattes judarna för ännu mer våld. I början av 40-talet upprättades ett flertal förintelseläger dit judar från alla länder som var ockuperade av Tyskland skickades. Det mest kända förintelselägret var Auschwitz som ligger i södra Polen. Där mördades 1,1 till 1,5 miljoner judar. Totalt i alla koncentrationsläger dödades 6 miljoner judar. Tack för att ni lyssnade på den här podden om hur det var för judar under andra världskriget. Denna podd var gjord av Alexandra. Hej då, ha en trevlig dag.